Tjena, idag tänkte jag ladda ner ett nytt program som heter Meld Studio. Det är också ett sånt där program så som OBS, det vill säga ett program där man kan skapa en virtuell kamera och göra sina Zoom-möten, Teams-möten, vad det nu må vara, lite roligare så att man slipper ha sin presentation i ena fönstret och sig själv i andra, utan man helt enkelt kan kombinera och göra upplevelsen lite roligare för användaren. Så jag tänkte jag skulle ladda ner det med appen och kolla lite vad man kan göra och inte. Och appen heter då Meld Studio, så man går till meldstudio.co och sen så kan man ladda ner den. Den är gratis, appen faktiskt, så det är lite spännande. Och jag har den för Windows då, det var inte så svårt, trycker på Windows. Och sen så finns det en app-installer då som laddas ner. Det här går ju fort. Ska vi se hur det går till. Trycker man på den. Ska vi se om det går att läsa in. Installera. Och så börjar installationen. Vi låter den installeras och kollar hur det går. Hopp, nu var det installerat och då får jag tydligen en fråga här. Vill du ge Meld Studio tillgång till din kamera? Ja, det vill jag ju absolut göra. Annars blir det ju här svårt. Ska vi se hur du fortsätter detta. Vill du ge Meld Studio tillgång till din mikrofon? Ja, det vill jag ju verkligen göra. Jaha, så här ser det ut. Welcome to Meld Studio. Set the scene like never before. Livestream to multiple platforms. Virtual camera. Smart corner radius. Built-in move transition. All-in-one display capture. Det här verkar ju superspännande. Det här är precis det som jag tror att ganska många behöver. Och dessutom ryktet säger att det här är mycket lättare att använda än vad OBS är. Det finns ju flera olika såna här typer av applikationer då. OBS är ju en förstås då, som väldigt många gamers använder sig. Så finns det en trevlig webbapp som heter och sen så finns det den här Meld nu då. Det finns fler, men det är Meld jag tänkte vi ska titta på idag, för den är nedladdningsbar, finns på datorn, finns både till Mac och så vidare. Ser vi lite fler olika saker man kan göra. Get started. Ja, nu har jag ju lite förkunskap i och med att jag dels har kollat på massa YouTubes i helgen. Och dessutom så har jag ju använt lite andra såna applikationer. Men uppenbarligen så är det här scener och det där är layers. Och layers är tydligen olika element. Så här skulle jag då till exempel kunna lägga upp en display catcher media source video device till exempel, och då så kan jag få lägga till den och sen så kan jag lägga till en video device. Låt oss lägga till den jag använder nu då, ska vi se. Där dök jag upp. Oj, trevligt. Och vad kan man göra här? Ja, här kan man tydligen markera den öppnades i full studio här, det var bra. Och man kan göra små effekter med den. Det behöver man ju inte göra. Oj, titta, det var väldigt modernt. Ja, man kan lägga massa effekter på det låter bra. Det som jag tyckte var lite coolt, och det här kan ju låta väldigt töntigt, men man kan göra till exempel, det här är inte så lätt i OBS, alltså göra rounded corners på en kamera. Ja, men det där var ju snyggt. Då har jag ju helt enkelt skapat min första scen och i den har jag då en kamera, så då kan jag väl kalla den här för någonting, om det går att ändra en rename, det gick. Main cam kan jag kalla den för. Men om jag då skulle vilja ha en scen med både display och cam, hur ser det ut då? Då skulle jag kunna välja då en display capture, och då får jag välja vilken monitor jag vill använda. Då vet jag inte vilken det där blir. Oj, det blev den här. Det här blir väldigt meta. Men det gör väl i och för sig inte så himla mycket. Och den sätts fint på skärmen. Ja, kan kroppa den lite kanske. Så där någonstans mitt på. Det var ju trevligt. Och kan jag lägga kanske min om jag tar en till video device, jag sa samma video device kanske till och med kan använda min nej, men jag gör så här, ta samma tjoff och är stor, och då kanske jag kan lägga den lite på en del av en scen, kanske jag kan göra den lite roligare, jag kanske till och med vill skära av den lite. Gör jag det då? Crop. Okej, jag kroppar den lite, kanske gör den lite smal. Så där. Oj, vad rund den blev. Då vill jag inte, så runt vill jag inte ha det.
Så kanske jag vill ha en bild av mig själv lite trevligt på kanten sådär. Då behöver jag kanske inte ha den där så himla stor heller. Så lägger jag den där och sen så kanske jag vill ha en bakgrundsbild. Tror ni om det? Det är ju trevligt. Ska vi se om vi kan hitta det. Bakgrunder. Titta, har jag lite förberedda bakgrunder. Mitt OBS-bibliotek, kan jag använda det kanske? Har jag någon liten trevlig... Den där med en swoosh tycker vi om. Swoosh, titta. Och då las den framför det där. Men om jag gör så, kolla vad trevligt. Nu börjar jag få upp en liten vy här som jag kan tänka mig att vilja använda. Så här skulle man kunna ha det då. Och det var typ så att det är den man flyttar hela tiden. Och när man kan låsa, det kan jag göra. Det var ju bra. Lägga den och göra ett litet lås på den så kan jag sätta den där. Kanske jag vill ha en logga också om jag vill vara extra fin. Loggor har jag någon förberedd. Be Brave-logga. Oj, nu blev väldigt många loggor. Men det där vill jag väl ha en liten logga på. Vad värst vad många loggor den lyckades lägga dit. Tar vi bort den. Så. Ja, men då har jag ju satt upp ett ganska trevligt sådär väldigt, väldigt enkelt fönster. Istället för att hålla på att dela skärm och försvinna ur bild och sådär, så kan man se båda. Och då skulle jag ju kunna ha min kanske till och med min PowerPoint eller något i den här rutan. Och vill man lägga lite effekter på den här så kan man ju faktiskt göra det. Har jag för mig effekts, då kan jag lägga kanske, jag vill se om det finns någon effekt. Här kan jag lägga en drop shadow till exempel. Det är ju snyggt att ha. Hur kan jag ställa in den då? Och den kunde jag ställa in på lite olika. Jag kanske vill ha en softness. Lite distance. Och sen så vill jag ha den så att bilden vill inte ha den. Hur ser det så ut? Fick jag en liten drop shadow? Ja, kolla. Nu fick jag en liten skuggning under min kamera också. Det är ju trevligt. Kanske till och med vill lägga på någon mer effekt. Vad vill jag ha då? Ja, jag kanske vill ta bort min bakgrund till exempel. Ja, det är ju spännande. Hur gör man det? Det tycker jag är ju intressant. Titta, fick jag bort bakgrunden som jag har en green screen. Det var ju trevligt. Där kan man ju göra lite feather på lite tolerance. Men den här verkar ju faktiskt ta bort rätt bra min bakgrund om jag vill göra det. Men vi kan strunta i den så länge faktiskt, så ser vi bättre hur det ser ut. Men jag kanske vill lägga på en annan effekt. Glow style. Så här kan jag sätta på lite glow också. Och det kanske man vill ha. En outer glow. Jag vill ta en inner glow istället, så blir det en liten glow på den. Kan man ändra lite mer kanske. Opacity size som var väldigt stor. Jag kanske inte vill ha, vad är det? Vad är choke? Vad är det? Ja, det var lite bredden på den. Och opacitet. Ja, det var inte så dumt. Glow styles på det där med. Kanske. Så blir det inte så stor. Size vill jag inte ha så mycket på, men lite kanske kan man få lite glow på den med. Ja, men så här kan det se ut. Och plötsligt så är det ju lite roligare. Och kan vi dela den här sen då som en virtuell kamera, vilket det tydligen ska gå. Och det har jag faktiskt inte kollat in hur man gör än. Undrar om man gör det. Ja, titta. Install. Outputs. Virtual cam. Och kan jag installera en virtual cam här? Då gör vi det. Och nu kan jag då använda den här faktiskt som en virtuell kamera. Ska vi se om vi kan starta upp ett Zoom-möte och se om vi kan få det här att funka. Ja, titta. Meld Studio Virtual Camera. Titta, och där fanns då plötsligt min nya skärmdelning. Så här enkelt kan det vara. Nu fick ni verkligen vara med faktiskt från att jag verkligen installerade programmet för första gången till att jag faktiskt hade gjort min första, och då kan man ju, det som är lite roligt med det här då, om jag nu byter så kan jag visa hur det ser ut. För då kan jag ju hoppa mellan de där två scenerna jag gjorde. Så om vi nu ser hela min skärm, oj vad det där blir. Ja just det blir lite lustigt med... Men om jag byter kamera så byter den lite snyggt sådär. Och sen om jag hoppar tillbaka till att dela så... Så det där ser lite coolt ut bara det. Blir lite roligare. Nej men helt enkelt så här skulle man ju kunna då ha sina Zoom-möten. Att dela en skärm på det här sättet är ju faktiskt roligare än kanske på ett traditionellt sätt.
Meld Studio heter programmet. Ja, men ladda ner och lek med. Jag tycker det verkar coolt. Det är väldigt enkelt, men fasen, det är ju det här man behöver. Inte så mycket mer om man vill göra det lite enkelt för sig och faktiskt se lite roligare på sina möten. Tack!